det adventsmys? Ja. Ja. Gillar du advent? Ja. Bakar pepparkakor? Ja. Finns det något mer som är bra med advent? Allt. Baka julgodis, göra pepparkakor, lyssna på julmusik, tända ljus, mysa. Ja, vi gillar ju advent och jul här. Och du har bakat mer här, som faktiskt är klara. De kanske vi ska provsmaka. Vill du ha lite mer glögg också kanske? Yay! Yay! Det gillar ju du. Ja, det är jättegott. Vi ser vi har muggor någonstans. Jag gillar också glögg. Det är supergott. Ja. Ja. Vi bakar på lite då. Ja, skål! Skål! Varmt. Vi ska göra lite knäck. Ja. Och ofta så gör man ju knäck på spisen. Och så kokar ganska länge. Men vi har ett snabbknep. Vad är det? Att man kör knäcken i mikron. Ja! 7 minuter tar det. Mm. Visa vad du har i då. Det är 1 deciliter syra. Och 1 deciliter... Så. I med allt fort som tusan bara. Och så, vad gör? Så. Och sen blanda. Ja visst. På med locket. In i mikron. På full effekt i 7 minuter. Start. Bara vänta i 7 minuter. Nu har vi tagit ur knäcken ur mikron och hällat i den i den här lilla bojängen som säkert flera har. Jag bara trycker på knappen och köra. Ja. Och är det så att man vill ha mandel i sin knäck så ska man röra i 2 matskedar mandel innan man trycker ut den här i formarna. Men vi vill inte ha mandel i våran, vi vill ha mandelfri. Ja. Så det blir lite mer som cola. Ja. Ja, du kör på det då. Japp. Gå och... Mikron, 7 minuter. På med locket. På det. Vi ska göra karameller som heter strykande åtgång. Och här har jag 100 gram smält smör. Och nu häller jag i 2 deciliter grädde. Och 4 deciliter socker. Och så ska det koka upp och sen ska det kokskjuta under omrörning i 5 minuter. Ja. Sen ska bara chokladen hällas i så är det klart. Så det är också en väldigt snabb och bra variant om man har ont om tid när det närmar sig advent och jul. Nu har vi hällat i 200 gram choklad, både ljus och mörk i där också. Ja. Och då ska det röras. Det brukar bli lite blandad färg. Ja, precis. Och sen ska det hällas upp i den här pannan här. Man kan också linda in dem i plastfolie eller göra dem i ischokladformar eller sådär. Men vi brukar bara hälla upp och så skära upp när de har svalnat sen. Så här blev det när vi hällade i karamellerna. Så nu ska den få in i kylen och svalna ihop med knäcken. Vad gör vi då, Alicia? På Kör och Café. Ditt jobb. Ja, min kollega är en jäkel på att hålla körsång, eller hur? Ja. Var är hon någonstans? Där. Här är hon. Så idag blir det adventsmys. Ja. Eller hur? Ja. Yes. Mycket fika. Hallå gänget. Jag viskar lite för det är lite sent på kvällen. Och jag har precis hängt upp årets paketkalender till Alicia. Hon kommer vakna i morgon och öppna paket nummer 1 där. Och jag kan avslöja att det är TV:s julkalender som vi ska kika på. Och så är det lite annat smått och gott i de här paketen. Sånt här tycker jag är kul. Det har kommit snö och idag så är vi på något som heter E-trädgård. Hit brukar vi åka på advent och mysa lite. De har så mycket fina grejer. Här är tomtens bod. Verkar inte vara hemma idag. Nope. Men fint är det. Han har klippt av sig, hängt alla kläder på. Ja, just det. Han har lagt ner verksamheten innan jul. Det verkar ju ändå lite konstigt. Här finns det jättemycket fina olika sorters granar att välja på. Det här är det lilla stället de har byggt till som var nytt i fjol, tror jag. Ja. Det betyder att det här är kranskärn.
Jättemysigt är det. Och här brukar vi köpa gran ibland. Mm. Håll en gran längs avstånd. Den hade de under pandemin. Den tyckte jag var rolig. Det här är supermysigt. Vad brukar du göra här, Alicia? Dricka glögg. Dricka glögg, ja. Det är det du brukar göra. Det brukar finnas i den här boden. Ja, vi får gå och kolla helt enkelt. Växthuset är ju också helt magiskt mysigt. De hade så innan med julkulor. Ja, det hade de. Vad superfina. Oj, nu tar jag med mig inredningen också. Ja, du kommer inte på vad det heter, men nu är vi inne i alla fall. Var är du, Alicia? Här. Visst är det fina grejer här. Superfint. Vi bakar brödkakor till jul. Ja, det är faktiskt din farmors gamla recept. Mm. Och vad har vi här i? Smör, olja och sirap. Och lite salt faktiskt. Ja. Ja. Och sen har vi lantbrödsmjöl, vetemjöl, grahamsmjöl och rågsikt. Precis har vi där. Ska du hälla i sista mjölet? Ja. Och idag bakar vi faktiskt på torget, för vi hade inte riktigt kläm på att vi skulle baka idag. Så att då kör vi. Då kör vi torget, så får vi se hur det blir. Det har jag faktiskt aldrig gjort. Mm. Förut gjorde jag två pepparkakor med lite kristyr på. Just det, för det tycker du är lite gott. Och så är det som vanligt. Vi brukar dricka glögg när vi håller på i köket, ja, när vi adventspysslar. Och spela julmusik. Ja. Men den har vi stängt av nu. Ja. Ja, det har ju med upphovsrättigheter och annat att göra. Ja. Du får smaka då. Mm. Gott. Toppen. Nu håller vi på att sätta bröddegen. Dags att jäsa. Då är du igång. Ja, jag har kollat ut en sån här. En delklump. En delklump, ja. Och nu ska jag picka den med en sån här pickare. Eller vad man säger. Ja, en pickare. Ja, precis. Och så brukar du göra ett litet hål i mitten. Med en sån här. Och vad brukar du göra med hålet som blir, som ska tas bort då? Just det. Äta. Ja. Lycka till då. Tack. Provsmakning. Yay. Hur gott? Och vi brukar alltid ha sirap på dem så här, precis när de kommit ur ugnen. Det är enda gången man får ha det på det stället, det är när de är precis nygjorda. De är jättevarma, så jag tar en nybakt macka med mycket smör och lite sirap. Mm. Mm. Det är så gott. Ja, det är så gott. Jag står och tuggar det också. Det är så gott. Vi gillar hembakt bröd. Mm. Mm. Ja. Jag och mamma älskar ju verkligen att åka skridskor nu på vintern, och ishockeyrinken i våran by har fryst till is. Så nu kan man åka skridskor på den. Och det här är typ tredje gången jag ska åka skridskor på typ 3 dagar. Så jag älskar verkligen att åka skridskor. I fjol skaffade vi hockeyklubbor och körde med morfar här på rinken. Så nu kör vi! Ja, nu kör vi! Och där ligger precis bredvid kyrkogården här, ligger ishockeyrinken. Det är faktiskt jättebra här. De gjorde ju om den här rinken för typ 3 år sedan eller någonting sånt och byggde helt ny. Och så har det blivit som ett litet bås att sitta och byta om i där också. Nu är det lite folk här, så vi kan inte filma så nära, men det har verkligen blivit superbra. Ja, vad härligt.
Snyggt! Aj. Ja, det är verkligen jul. Och idag har vi bestämt att vi ska köra, eller i år har vi bestämt att vi ska köra en i guld och lite svart. Ja, för jag har inte satt upp några julgardiner här i år som vi har ibland i rött. Och då är det inte så snyggt med röda. Nej. Till det rosa här. Så ska vi köra igång då? Ja, vi har börjat med så här julslingor och så här glitter. Och vi har sån bra slinga som vi hittar här. Den har vi haft några få år som man sätter som en rund ring över översta grenen. Och sen så bara den ramlar ut över hela liksom. Det är supermysigt. Går det bra? Ja. Ja, det är ganska många kulor i redan. Ja. Ja, det ser ut som en plastgran. Ja, det ser jättemycket ut som en plastgran. Men det är en riktig gran. Det är verkligen en riktig gran. Jag vet inte, det är knappt så det syns alltså. Det är verkligen sån här. Och vi kan ju skryta över den för det är inte du och jag som har valt den. Nej, det är pappa. Och mormor. Ja. Ja, de var iväg och valde granar i år. Den är verkligen snygg. Ja, är hur går det med glöggen? Just det, den är. Den var det också. Det måste man ju dricka när man klär granen. Vi tänkte att vi skulle ha guld och svarta kulor. Men vi la tillbaka alla som jag hängde i. För vi hittade den här lilla blandningen som vi hade förra året, va? Ja, eller vilket år vi nu har haft det. Ja. Vi har ju haft rött och vi har haft guld och vi har haft silver. Vi har tydligen haft den här blandningen med guldigt rosa och silver. Och svart. Ja, vi har haft lite olika varianter. Så vi tänker att vi kör de här istället för. Ja, vi kör det du har satt i och så lägger vi på lite. Ja. Less is more blev det inte det här året. Sista kulan! Yay! Granen klädd och nu är det bara en sak som saknas. Paketen! Så, nu har vi kommit lite paket här under granen. Och det här är bara de paketen jag har gjort till halva släkten. Alla på julafton. Ja, just det. Tack för att ni har kollat på den här videon. Ni får jättegärna prenumerera, kommentera och likea. Och med granen klädd så säger jag god jul! God jul!